Ja. Det kan ju jättemånga möjligheter rent taktiskt. Ja, det är klart. Och sen det är så roligt att se när de har sviskorna på sig också. Jag tror man har dem utav barnen. Vad frågar du mig så? Thank you.
stadgar och de som är Nej, det är inte.